Sköna maj, välkommen. Tror det eller ej, snart är maj här med gröna gräsmattor och Elitloppet, sista helgen i maj, precis som vanligt. Om ni tror att det bara snackas Elitlopp runt om i stallarna så har ni delvis fel. Coupe du Rhône. Vad handlar det här om, Micke? Den svenska traveliten snör på sig fotbollsskorna och ryker samman. Det är fotbolls-VM i år och vi vill inte vara sämre. Vilka är det bästa travlaget i fotboll i Sverige? Det får vi reda på då. Vilken galen idé. Två av initiativtagarna här. Välkommen Björn Ekmark, Travronden. Tack, Hanske. Välkommen också Johan Lindberg, Kanal 75. Tack så mycket. Berätta hur ni kom på den här idén, Björn. Det var som så att det var jag och min kollega Thomas Hedlund som satt en dag på tidningen och tänkte att det vore kul att dra ihop någon slags fotbollskupp någon gång i vår sommar. Och så spånade vi och så ringde vi till Johan Lindberg. Och det ena ledde till det andra och nu har vi Coupe du Rhône. Mm. Berätta lite grann om upplägget, Johan. Ja, jag tycker personligen att det är en superrolig idé. Det är 27 maj, torsdagen innan Elitloppet, så kör vi 12 lag, spelar gruppspel först och så sen är det semifinal och final. Det är 7-manna-fotboll, 20 minuters matcher och så massa runt omkring där så. Det kommer att vara jättemycket prestige och jättemycket fest. Jag kan förstå det. Så vitt jag förstått att Björn, så är det inte bara amatör utan ni ska ha riktiga fullblodsproffs också. Det kommer bli en spännande tillställning för varje lag har ju 12 spelare i truppen. Plus då man har chansen att ta med 2 stycken wildcards, eller jokrar vad man kallar dem. Och där vet jag att det jagas för fullt bland gamla landslagsspelare, ex-proffs hit och dit, det kommer dyka upp. Vem som helst får man plocka in i laget? Vem som helst, Zlatan, Henke Larsson, Messi. Okej. Okay. Ja, vi hoppas på det bästa, men vi får se. Det kommer komma fina namn, det lovar jag. Tänk vilken fest det kommer att bli på Östermalms idrottsplats, hörrni. Vi kan väl titta på några av de 12 lagen och gå ut stenhårt. Ja, vi Brolin och Allstars. Thomas Brolin har ett eget lag och vi gissar att han är revanschsugen och vill ha en titel efter debaclet här i Mästarnas mästare. Och han har ju hyfsade meriter själv också, så ja. Så att säga, det är naturligt att låta en Skellefteåpojk presentera norrlaget. Ja, där hoppas jag såklart på Skellefteåns lag. Men Robert Berg är ju en man med massor med rävar bakom öronen och bland annat har han en bror som har vunnit SM-guld med AIK som Hans Berg som säkert kommer att vara med i det här laget. Det blir ett starkt lag. Svealaget. Henke Larsson är ju ett gångbart namn i alla sammanhang, men det är inte riktigt den Henke vi tänker på nu. Nej, men precis som sin fotbollslegendar till namnet så har ju travtränaren Henke Larsson en väldig vinnarskalle och det såg vi när vi spelade hockey här i vintras så att han har även ett hett temperament. Han kan tända till lite grann så det ska bli spännande att reta upp honom. Jag förstår det. Vi kan väl höra hur långt Henke Larsson har kommit i laguttagningen. Ja, vi börjar sondera terrängen, ha lite scouter ute och lyssnar och kikar lite vad vi kan få ihop. Vi har lagt ut förfrågningar för ett par stycken och vi får se. Det är lite hemlighetsmakeri här med den lagen. Ja, jag tror att det är många rycker i vissa här. Så att, nej, det är spännande, men jag tror vi ligger bra till. Du själv har ju en hockeykarriär bakom dig. Är det bra eller dåligt när du ska ut på att spela fotboll? Det är nog inget plus, tror jag. Man är lite för tung för det. 2 wildcards också, det låter intressant. Hur tänker man där då? Ja, men det är väl bara att kontakten, att man kan hitta dem som är bäst och gärna inte ha slutat för så länge sedan. Så rent teoretiskt, om du känner Zlatan så får du ta med Zlatan om han har tid? Absolut. Absolut, ja. Mera då, om vi tittar på södra Sverige, utgår från att MFF blir rikt representerat. Ja, eller snarare KFF kanske då. Niklas Robertsson, Kalmar. Kalmar har vi hittat honom i. Niklas är själv en gammal skyttekung i division 4. Han har redan kontrakterat ett före detta utlandsproffs och snackar även om andra stora namn. Så det blir spännande. Folk i KFF. Ja, exakt. Ja. Exakt. Fast det är ju, liksom, man ska få in dem som tränare också. Alltså, det är 10 tränare han skickar och 2 wildcards. Vasto Villes då, men han var i Spanien så. Ja. Okay. Sen är det på det sättet, vi har ju inte bara råskinn med i det här teamen utan vi har ju också de som står för skönliret, va? Ja, damlaget med Kajsa Frick i spetsen. Hon var ju själv en fruktad försvarsresa i hela Dalarna på sin tid och det ska nämnas också att i träningen så alla damer som gör mål då räknas det dubbelt och det gäller inte bara för damlaget utan för alla lag så och kvinnlig list på det så damerna kan bli giftiga vet du. Det kan väl höra med Kajsa Frick som alltså själv har varit aktiv fotbollsspelare. Ja, vi kom upp i division 3 i damlaget i Rättvik så att jag var en väldigt hård libero där bak. Är det den uppgiften som gäller nu också eller har du flyttat upp nu med åren?
Med åren vill man gärna göra mål, så att jag ska vara center den här gången. Du, vilka är du mest rädd för? Är det någon som du gärna skulle vilja gå in i en tuff duell med? Nej, det beror på om Ludde kommer i Malmö-laget, så då ska vi sätta han på plats. Hur går värvningstankarna nu då inför den här turneringen? Du ska ju värva upp lag här också. Ja, först och främst vill jag ju ha Marta i laget. Det är ju den första man vill ha. Och sen så är det ju enbart tjejer i mitt lag. Så vi ska, jag ska ligga på min, eller på värvningstagen här nu. Platsa Marta då? Ja, det vet man inte. Vi får ju ha ett träningsläge här, får vi se. Ja, då har vi Zlatan, vi har Marta och vi har en lärlingsteam som naturligtvis är fruktansvärt segersugna, Johan. Ja, när vi skickade ut informationen till lagkaptenen Peter G. Norman och Johan Unterstein, då kom det direkt ett sms från Johan Unterstein. Så vadå trevligt, det här ska vinnas. Liksom. De är helt säkra på att de vinner det här. Ja, vi skickade ut en segersugen reporter som träffade coachen i lärlingslaget. Ja. Det verkar som det finns talang i lärlingslaget ändå. Lite små spelare kanske. Ja, men det är inte så tufft motstånd, så det är lugnt. Det verkar väldigt dåligt med namn. Alla man pratar med är väldigt hemlighetsfulla. Vad tror du det kan bero på? Ja, det är väl lite taktik och spel för galleriet. Det är som det ska vara, men det är ingen som har bättre joker än oss i alla fall. En spännande joker, vad kan du avslöja? Ingenting. Nej, är det en människa som försörjer sig på att spela fotboll? Ja, det är möjligt. Vi får se när vi avslöjar vem det är. Vilket lag har du störst respekt för? Det blir väl Ondici och uppfödarna. Ja. Hur ska ni besegra dem? Göra fler mål. Jag förstår att Peter Norman är rädd för uppfödarna, alltså farmarlaget. De blir vassa, va Björn? Ja, oj, oj, oj. De har ju John Botsman i spetsen som var landslagsspelare på juniornivå när han var aktiv. Och han har ju ett gediget kontaktnät, spelat med Van Basten. De har Ludde i sitt lag. Oj. Han är ju sitter på dubbla stolar, ja, både som tränare och uppfödare. Ja. Men Botsman var snabb och jag vet ju att Ludde känner ju Boniek, Polens bästa spelare. Så, ja, jag bara spekulerar, men det får man göra. Då har vi Mårten och Zlatan, Boniek. Alltså, var ska det sluta någonstans? Det här är en sammanställning på de 12 lagen. Ni förstår själva att det här kommer att bli en publikfest. Östermalms idrottsplats, kommer den räcka till, Johan? Ja, jag hoppas väl det. Men vi får se. Jag tror att det kommer komma mycket folk och det kommer att vara fest där hela dagen. Sen kommer det vara bankett för spelarna och sponsorer på Ondici, Brolins gamla krog. Och sen så kör vi lite eftersläpp för publiken också. Det kommer bli en jättefest. Torsdagen den 27 maj, 3 dagar för elitloppet. Det kanske blir huvudpunkten hela veckan. Tack Björn, tack Johan för att ni kom hit och lycka till med arrangemanget. Tack.